E4 är den mest trafikerade busslinjen i Stockholm och räknas som en stadsbuss. Man kan också blippa kortet här i bak som är speciellt just på bussnummer 4. Busslinjen är inte den mest trafikerade i bara Stockholm utan den är mest trafikerad i hela Sverige med dagliga resenärer på ett 60 000-tal. Bussen kör från Gullmarsplan upp till Radhuset via stadsdelarna Södermalm, Kungsholmen, Vasastan och slutligen Östermalm. Busslinje 4 öppnade år 1998. Buss 4 kör endast med fordonsmodellerna MAN Lion City, men innan kunde de köra med Scania Omnilink och till och med BNOS lite då och då. Det planeras att det ska komma elbussar till den här busslinjen som är buss 1 och 2. Buss 4 har en speciell handikappsplats för folk som har rollator. Jag har aldrig sett det på en annan buss, en sån här gul som man kan dra ut och sätta fast i en rollator. Buss 4 räknas som en stadsbuss även fast slutstationen Gullmarsplan inte ligger i stan utan i Johanneshov efter tullarna. Nu ska ni få höra min rating. Jag tycker buss 4 är väldigt smidig just för att man kan gå in på alla dörrar, vilket gör så att det går mycket snabbare att ta sig fram. I och med att det är den mest trafikerade busslinjen så tycker jag den kör väldigt snabbt. Så bussarna är moderna och i bra skick och det kör igenom typ hela stan, vilket betyder att de flesta kan gå av utan att bara byta buss. Så jag tycker buss 4 får en rating 8 av 10.